Ja tack, välkommen tillbaka till min matvecka. Idag så kommer jag laga tacos, för det vet jag att ni gillar. Och man kan äta tacos även om man är vegetarian eller vegan. Det enda som man egentligen behöver tänka på är att använda en vegetarisk eller vegansk färs. Till exempel den här från Anamma, heter det här märket. Den är liksom gjord på svamp, men den kommer smaka exakt som köttfärs. Alltså du kan lura vem som helst, ingen kommer märka skillnad på den här färsen och en vanlig köttfärs. Så den här, eller den från Hälsans kök, är också helt veganska. Sen så finns det såna som är från ett märke som heter Korn, och de är vegetariska men inte veganska. Så, och just det som jag vill säga är också att du kan använda precis vilka grönsaker du vill. Jag kommer att använda de som jag hade hemma, plus att du kan använda sån här, ni vet, bröd, mjukt bröd eller typ ett tacoskal. Men jag kommer att använda salladsblad för att jag försöker att inte äta så mycket gluten och sånt där. Så! Det här är bara så som jag brukar laga tacos, plus att jag har en liten speciell krydda i också som jag tycker blir jättegott. Det blir lite mer vuxensmak, så att hoppa över den ifall du inte vill ha vuxensmak. Nog om det, ingredienserna som jag kommer att använda är